Ja, det var dödstyst här i börssalen när tillkännagivandet kom. Det var ingen som jublade, det var ingen som lät förvånad, det var bara helt tyst. Maria Edström, vad säger du om omvalet? Ja, det var ju onekligen förvånande. Det var just en sån där sidsteppning som akademin kanske kunde göra. Däremot vad jag tänkte direkt på att Ishiguro är ju mest känd för filmen Återstoden av dagen faktiskt, där hans bok blev filmatiserad. Väldigt bra filmatisering med Anthony Hopkins. Men att det här att vidga begreppen lite, det har varit lite debatt om det. Och nu skrev ju inte han manus, men det var en bok som blev filmad och nästan kanske har lyft ut honom i världen. Samtidigt så är det också lite det här Murakami, det är lite något lite japanskt, fast det är ändå brittiskt, så det är ändå lite mer tryggt och västerländskt, så att lite feg val var väl ändå. Nils, vad är din reaktion? Ja, först så blev jag alldeles tyst som alla andra här i börssalen som du sa, och sen så tänkte jag att det är kanske ett pris till Merchant Ivory-filmerna, Downton Abbey och en typ av brittisk excentriskhet via en japansk-brittisk författare då. Jag vet inte, jag har inte läst honom. Jag har inte blivit tvungen att göra nu, men jag är förvånad på ett lite avslaget sätt. Jag själv heller inte läst honom. Maria, är du den enda i panelen här som har läst honom? Alltså jag har någon minne, fast det är väldigt långt tillbaka. Men däremot så tycker jag var intressant, när man googlar nu lite hysteriskt som man gör nu för tiden, att det, den här Ursula K. Le Guin, som är en science fiction, amerikansk gammal dam som skriver science fiction och allting, hon nämns i samband med en av hans böcker. Alltså det här lite, för jag håller inte riktigt med att det är lite Downton Abbey får ett pris, för det är ju någonting lite med det här andarna. Alltså det är ett sätt att berätta som ändå finns i Japan, som han lite tar med sig även i den här filmen. Det handlar ju faktiskt om en brittisk man som är nazist. Så att det är ju liksom lite, han skevar ju till det där lite faktiskt. Så att, ja. Men kan man se det som ett pris till den litterära filmkonsten? Ja, möjligtvis. Alltså eftersom, jag menar, alla människor här i Sverige kommer säga, åh, ja just det, den filmen. Men han kanske blir läst nu, och det kanske är verkligen kul att läsa honom. Så att, varsågod. Eller tack så mycket.